välkomna till en ny video. Idag så tänkte jag visa er runt i mitt rum. Okej, då går vi in. Och här ser ni en Detroit-tröja. Sen här har jag mitt garderob. Och sen går vi vidare här. Då har jag min gitarr där, fast jag spelar inte mycket. Och så min resväska. Här har jag lite bilder när jag var liten. Och så har vi den här, när jag var ännu mindre. Oj, nu ramlade den. Så, och där har vi datorn, högtalare, stol, bokhylla som är väldigt den är ostädad. Här har vi lite av min skrivbord igen. Här har vi biltema. Här är fodralet till stativet, radio, ficklampa och mössa. Och här har vi sängen. Där har vi sängen, så har vi tapeten där. Och så typ en sån här liten flygplan. Det också. Här har vi också en stökig typ där jag stoppar upp mina grejer. Där har jag en fåtölj som har jättemycket kuddar och det. En matta. Laddare. Lampa. Och så den här har min lillebror gjort. Den där. Och så sen har vi bakdörren, har vi den här. Så där. Okej, då kan vi gå ut från rummet. Och det var allt för idag och tack för att ni kollade på den här videon och kom ihåg att like och prenumerera.